Pig. Whip. Pig. Whip. Hej, hej och välkomna till Skywars! Yay! Ja, så är det faktiskt. Vad innebär det? Jag har en whippet-kyckling! Har du en whippet-kyckling där? Bredvid mig. Ja, en figgen-kyckling. Han äggar. Ah, vi har börjat! Ja, jo, jag är med på den. Stressen posten. Som uppstår när man suger på detta. jag är lite osäker på vad man ska göra faktiskt. Du ska vinna, vad fan tror du? Jag har en tracking compass 23 block kvar. Okay. Ja, men det är väl till närmaste person? Ja, det kanske. Oj. Nu ska vi se här. Fan, jag är så dålig på det här spelet. Aj, man blir ju stressad, Jag ramlar ner i hålet. Aj, men. Det gjorde jag. Vad fan ska jag göra här nere? Jag har ju inte ens någon metall att ge. Men, ge mig metall. Min kyckling springer runt och kläcker kycklingar här. Mm, eller det, ägg menar jag. Ja, det är väl för matens skull, I guess. Eller? Nej, det är väl för att man ska putta på andra med andra. Ah! Oj, kolla! Aha, nice! First blood. That the bad blood. Man behövde ju inte ens smälta grejerna. De blir ju färdigsmälta, såg jag. Ja. Ursäkta, jag skulle vilja ha trä. Där har vi trä. Där var en till. Oh, jädra hejsan hopp. Vad händer? Det rullar. Det vet inte du. Det vet jag faktiskt inte. Jag har en kniv, tänkte jag säga, men har jag inte. Ah! Vad är det här? Jävla... Vad gör du? Det är zombie som kommer till mig. Jaha, stackars whippet. Ja, jag tycker lite synd om mig faktiskt. Det tycker du. Så man behöver inte smälta grejer, de smälter automatiskt. Ja. Fan vad coolt. Woho! Nu ska vi se här. Jäklar vad mycket kycklingar jag har här borta. Figolito. Jada. Jara. Jara. Jag vet inte vad jag ska... Oh. Ska vi se. Hopp. Nu då? Ja, det vet inte jag riktigt. Nej. Men jag har ett svärd i alla fall. Kom inte över hit! Ska putta ner dig? Nej, stå inte i mitt ansikte! Nej, jag trodde det var knockback på den här trucken. Det var det inte. Okej, hej då. Nej då! Okej, kanske är lite nervös. Ah, den här kycklingen skrämmer livet på mig. Jag tror hela tiden att det är någon annan. With diamond sword. Fan, får du diamond sword så här tidigt? Ja, men det har jag också. Det har du, varför har du det? Ja, därför jag tog ett sånt. Eller tog, jag gjorde. Okej. Ska vi ha en liten Q&A? Nej, det ska vi inte. Stressen är enorm. En orm? Stressen är enorm. Inte en om. Stressen är enorm. Border damage, vad betyder det? Det vet inte jag. Jag vågar liksom inte bygga ut mig här nu, för att jag tror att det kommer komma någon till mig. Det gör det. Han står och stirrar på mig. Åh nej, det var en kyckling som ramlade ner. Åh nej. Jo. Jaha, ska man ta sig mot mitten då kanske? Det vet inte jag. Det var farligt. Jag bygger mig. Vad händer? Världen börjar gå sönder. Det är väl så att man inte ska kunna campa. Åh nej, sköja med min döja. Menar du allvar eller? Ja. Åh nej. Flytta på dig, kyckling. I need this. Die! Nu, det är på riktigt också. Alltså, världen håller på att gå sönder. Ja, världen håller på att gå sönder. Åh, jävlar. Där var det hård. Hopp. Ska vi se. Den där nissen, han kommer ju se mig. Jajamän. Ja, det gör han faktiskt. Han kommer se dig. Ja, och alla ser honom, för han satt ut en, vad heter det? Quittade han, precis. Det blev en massa gult vidan. Jag vågar inte ta mig över här. Jag vet. I know the feeling, bror. Det är... And when I get that feeling. That... Do-do-do. Do-do-do. Det är någon som har missat jättemycket hjärna här. Eller så har de skett i det. Så kan det vara. Så kan det vara. Så är det nog faktiskt. Ja.
Oj, soul sand. Vad ska jag med det till? Är det en knockback på fishingsböt, tror du? Jag vet inte. Jag testar. Oh, har vi kört det här någon gång förut? Ja, det har vi faktiskt gjort. Ja, nus! Nuss! Mus! Mus! Hål! Så kan man inte säga. Nej! Så får man inte säga. Får man säga så? Mushål. Ja, nu sa jag det. Det är alltså hårdet på en mus. Åh oh, nej! Vad händer här? Gud, världen faller samman! Ja, var det samman? Nu ska vi se om vi hittar dig. Har du dött? Där har vi dig. Jag dog, ja. Det är 3 players kvar. Sexual feeling, do-do-do, ba-di-do-do. Här kommer jag, hej! Ho, hej! Jävlar. Jävlar vad du fick smaka. Han var ju nästan död där. Kan man se hur mycket liv han har kvar? Nej, jag tror inte. Fan! Ja, upprörd. Där har vi en nisse. Och jädra vad världen börjar gå sönder nu. Shit, pommes frites. Ja, den går inåt så att säga. Ja, ah, så man måste mötas i mitten. Ja. Yeah. Små öarna blir... Det var bara för att han hade en armordel mer än mig. Förbannat också. Det är bara annat. Att han inte tar och liksom gerar upp... armordelar. Och det står med ruttet kött. Är det en chanting där kanske? Man använder ruttet kött till. Va? Ingen aning. Jag har ingen aning. Alltså i just det här minigamet. Ja, det vet inte fan. Det vet inte jag. Det är väl... Nu kommer han över här. Nu är han över. Ja, det är TNT. Pavle. Ja. Det, men det fight to the death! Loot. Fight to the death! Vem vinner? Vem förlorar? Oj, vilken knockback. Ja, shit på en fritt. Ja! Wow! Ja. Jag vet inte. Du kom trea. Jag kom trea. Det är alltid något. GG. Nej. Det gjorde det. Det gick. Ja, så är det faktiskt. Ja, det blir bra. Ja, vi kör en gång till. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi faktiskt. Den gången ska jag vinna. Chicken farmer. Gems. Jag vet inte ens så mycket gems. Jäklar. Bosse-Lasse. Bosse-Lasse. Hur många är det i lobbyn? Hur många är det? 3. Åh, vilken tur. Ska vi pausa här tills det kommer in mer då? Ja, ja då. Nej, nu är vi tillbaka! Oj, det var vi faktiskt. Ja, nu ska du klå din tredje plats så jag ska inte dö typ först. Jag ska... Du dog väl inte först? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Men... Jag dog alldeles för tidigt. Men ramlade du ur världen för att den... Nej. Jag oj, jävlar vad svamp. Jag... vad heter det? Ja. Jag blev död av han som vann. Salsiccia. Mm. Vad heter det? Vad heter det? Vill du följa med på en kopp kaffe? Vad heter det? Salsiccia. Kolbas. Nej, men det är en reklam, figgen. Ja, men kolbas säger de också i en annan av de reklamerna, trattor. Aha. Ja, exakt. Det tror jag inte, men okej. Det tror jag inte. Men varför är det ingen kista här uppe då? Vad skulle jag här uppe göra? Det vet inte du. Nej, det vet inte du heller. Nej, det vet jag faktiskt inte. Nej, vi hade ju massa sånt. Oh, har jag tagit den där? Ja, det hade jag faktiskt. Men finns det något? Ja, det fanns, tror jag. Så där, så där. Men jädra spindelnät! Ja, även, så är det faktiskt. Tjosan. Prott. Nu kommer jag dö här. Nej, gick snabbt du. Vad då för någonting? Det var någon som dog väldigt snabbt. Nej, men förbannade sviskon. Vad hände med all min wood? Där, den är ju där, det är akacia. Okej, det var därför. Okej. Vad är det för fel på akacia? Varför gör jag så här? Nej, jag såg inte riktigt att jag hade wood. Så där. Inte bygga över dig till mig här nu, är du snäll. Hopp. Så. Nej! Åh, förbannat så slängde jag ut en kyckling. Det gjorde du. Åh nej, men jag slängde ut min matfiggen. Nej, men du. Varför gjorde jag det? Du måste använda maten på rätt sätt. Nu ska jag säga. Prio här nu är ett svärd. Whippidip. Prio här är ett svärd. Diamond sword achieved. Men hur då? Jag minar lite bara. Det är väl inte svårare än så då? Jag hittar ingen mine. Det finns ju massa på din lilla ö där. Ja, men jag menar, jag hittar ingen diamant. Nej, det gör jag inte. Det är så den smartast. Där. En till. Aha! Nu har jag ett svärd.
Det har det, ja. Det var duktigt gjort av mig. Ja, du borde få en medalj. Jag tar gärna Nobelpriset ifall jag får välja. Ja, det är. Oj, vad mycket folk där borta. Massa röda folk. Är det skelett? Det är zombies och skit. Åh! Oh. Jag var inte nervös nu. Jag är lite nervös, jag faktiskt. Kom igen då. Oh, det är jag! Är det du? Är det du som är du? Va? Är det du som är du? Nej! Hepp. Jag bara frågar. Kom här nu. Jädra kycklingjävel, akta på det! Jajamän. Gud vad mycket järn det finns på den. Ja. Där uppe har vi en nisse. Hej nissen. Ska vi se här ifall jag kommer. Ah! Ah! Han kastade en minion på mig! Vilket tratthår. Det gjorde han, ja. Minion? Ja, det gjorde någon på mig. För... Nej! Jo. Nej, det är massor! Mamma! Massor mammor. Massor med mammor är det. Han bombar mig med tratt. Hej! Här är någon som står och stirrar på mig. I see you, mother trucker. Ja, precis så säger jag till henne. Försvinn, säger jag. Tratten också. Försvinn. I see you. Försvinn. Tratthår. Men det var inte där jag var här för. Ah! Vad fan, vad rädd jag blir när det där djuret kommer. Giggity. Oh, varför gjorde jag inte byxor? Tratt! Ja, det kan man lura på. Det kan man faktiskt. Ska vi göra en sån? Ska vi se, där är du, hej då kycklingen. Vilken skit man får. Släng, ja, släng. Nu går jag helt fel. Släng, okay. Släng. Jag mår släng. Dåligt, Whippet. Mår inte dåligt, det är så tråkigt. Jag mår jättedåligt. Du mår så dåligt. Ja, kommer vi över här, det är ju frågan. Öarna börjar liksom krumbla. Falla i samman, ja. Ja. Det är inte så bra. Nej. Jag har gjort. Oj, om vi gör så här så blir det bättre. Upp. Upp. Där är det. Jag har gjort. Jag sticker över nu. Det börjar jag också göra. Det är massa skit på den. YOLO! Jag sticker över. Jag har gjort. Vart är han? Har han stuckit över? Nej, det vet man inte. Nej, han är inte kvar här. Okay. Vart är han? Aj, nej, det kommer att slåss när jag kollar sista! Jag dog. Varför det? Varför det? för att du suger. För att jag blev dödad. Ja, det var dåligt. Prutt. Nej, det säger man inte. Du säger... Du säger ju aldrig prutt, figgen. Nej, det gör jag faktiskt inte. Men, det är inte därför vi är... Nu ska vi se, är det där du tror? Ja. Man ser på din spelstil att det är du. Det gör man, ja. Varför? Ja. Man ser så här lite lätt förvirrad. Var ska jag finger? Nej, den faller sönder. Du måste in mot mitten. Den faller sönder. Du måste in mot mitten, Whippet. Jag ska ta den där busselassen. Där. Kommer den. Ja. La, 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 la. Kom igen, lille smurf. Oh. Jag måste in mot mitten här, annars. Varför är de röda för? Därför de måste säga epic. Epical namns. Det är mest att de är zombies bara. Nu har du inte mycket kvar av din ö. Lugna ner dig. Jag är på väg. I'm on my way to hell. Det var blocken slut. Nice. Det klarar du. Han ramlade ner! Ohopp! Yeah, det där var inget problem. Nej, det var faktiskt inte. Och så hade han redan lootat allt och så ramlade han ner. Ja. Vi ska se, vart är... Det där var den som ramlade ner nästan, trodde jag. Men det var det inte. Kom igen! Bra där! Jag vet inte vart den andra är i och sig. Nu kommer du sämst tre. Du har ju faktiskt en kompass som visar närmast. Ja, jag tror att jag har slängt den faktiskt. Det tror du, ja. Ja, jag tror att jag gjorde det. Ska vi se vart folk är. Där var det zombies. Jag är så nervös. Hör du min hjärtklappning här alltså. Bum. Oh. Ajan. Nu ogillar zombiesarna dig. Ja,
Då får de göra det då. Men vart är tratten? Jag vet faktiskt inte. Där är en. Ah, det är, du kommer sämst tvåa. Nice. Och som du ser ut nu så håller du på att vinna. Jag vet inte vart han är. Nej, jag vet vart han är, men jag tänker inte säga det. Men. Men. Han mår ganska dåligt snart för att om inte han bygger väldigt snabbt nu så kommer han dö. Han är ute på sin ö. Nej, de öarna är borta. I see him. Nu bara hoppa ner och bara slå ut han. Precis vad jag... Snyggt! Snyggt! GG! GG! Chris Whippy! Bra! Jag ska dö tidigt så jag kan filma det. Awesome. Jag tycker vi kör cookies. En till. Oj, vad sa du? En till. Okej, okay, en gång till. En gång till. Aj, vi får se. Ja, vi återkommer när vi vinner gamet. Så är vi tillbaka. Ja, nu ska jag inte dö först. Nej, det gjorde jag inte. Men. Koncentrera dig nu, Whippy Dip. Ja. Jag pratar med mig själv. Jaha. Okay. Ja, det är faktiskt sant. Jag pratar med mig själv. Det gör jag. Så där. Man måste vara snabb som fan här. Ja. Det där var inte så bra. Nu slängde jag ut någonting. Jag tror den där är bättre faktiskt. Men sämre durability. Och sen ska vi gärna göra... Ah, tratthål. Ja. Vi ska göra tratthål. Det ska vi göra. Gillar du den tratthål? In och fram och ut och tillbaks. Gillar du den tratten? Va? Det lät bara så jädra... Jaha. Ja, det kan jag tänka mig att gjorde. Det gjorde faktiskt. Nu ska vi se ifall vi hittar det. Ah, vad är det här? Det kommer tillbaka ett block här! Kommer det tillbaka ett block här? Vad otrevligt. Med stone axe. Det är inte så bra. Nej. Tre. Okej, tack. Vad? Vilket jävla tratthål jag är! Vilket jävla tratthål jag är! Tjalalalalalalala! Vad gjorde du nu? Jag gjorde en iron pickaxe när jag hade en iron pickaxe. Ah, den är inte så den bra. Är ganska waste. Kan det jävla kycklingen försvinna? Det är ganska waste på material. Check. Finns det bara där? Okej. Okay. Där är vi den. Tack. Da. Så där, då har jag ett diamantsvärd, Figgrip. Ja, jag med. Figgrip. Har du också det? Jajamän. Awesome cake. Där är Ludak PvP. Han struntar vi, tror jag. Ludak PvP. Vi kör ditåt, tror jag. Hopp. Jag skulle vilja ha lite mer. Vi missar en massa saker på öarna. Ja, ta det lugnt. Oj, han slår på mig. Han missar med sina såna här bollar. Åh! Det är lugnt. Jag lever. Alrighty then. Säger du det så? Jag mår bra. Det gör du, ja. Yes. Här är någon som redan har varit ju. Det oroar mig lite. Det gör det, ja. Ja. Där har vi någon i mitten. Ah, men hur trött! Haha! Bra där, Figgidip! Yep, you heard it here first. Han dog. Så går det när man kastar snöbollar på mig. Då får man smaka svärd. Åh, fy fan vad rädd jag blir på de här kycklingarna hela tiden. Varenda gång. Hopp! Vad fan är det någon som... Är det någon som har varit här? Aj! Vad gör? Ha! Victory! Victory! Vad är det där för tratthål då? Super throwing TNT. Okej, jag hinner inte ändra någonting. Jag bara kutar där. Jag vet inte om jag har någon i ryggen. Ja, det vet man. Aj. Så, tack så mycket. Hörru du, ditt arsle. Ajman. Så går det. Oj, det där var inte throwing någonstans. Throwing? Ja, jag vet inte riktigt vad jag gjorde där. Slängde ut två TNT och sen fick jag må dåligt. Okej. Jag har mer TNT. Okej. Nu ska vi se vad jag har för någonting på mig här. Åh nej, börja inte nu. Börja inte nu. Det här trätthålet, vart är han? Han står där uppe och fegar.
Det gör han, ja. Ja. Jädra kyckling då. Jag dödade Marcos kyckling. Lagg. Okej. Okay. Får väl skaffa bättre tratthål till tratten liksom. Marco kish. Jag är nervös, ja. Figgen. Jaha, nu är vi fyra kvar. Jag är nervös, Figgen. Yes. I am nervous. I am nervous. I am nervous. Jaha. Det tycker du, ja. Jag tycker faktiskt. Jaha. Jaha. Aj. Inte jag så. Inte jag så. Ah! Där. Ah! Nu du, Whippet. Snart är det du och jag. Tyst. Tysk. Tysk. Åh, vad jag är rädd. Åh, vad jag ser massa diamantblock överallt. Ja, jag vet inte om det är bättre, men vi kör så upp. Har du lämnat din ön, eller? Ska du skita i? Det ska jag, ja. Ja, det ska du faktiskt. Är det någon som är under mig, eller vart i nedranshålet är? Där har vi en. Det vet inte du. Nej, det vet inte jag. Hej. Hej. Ja, det där var otroligt. Speciellt eftersom du ska över där, i och med att den går sönder först. Speciellt i och med att du ska över till mig om du vill. Nej, döda mig. Ja, men det låter jag världen sköta. Det gör du. Ja, det gör jag faktiskt. Hörru du? Inte inte där, försvinn. Sluta med det där. Sluta med det. Aj, där. Aj, det där tar ju skada. Det är ju skada det där. Helvete. Ja, det är det. Ja, det gör det faktiskt. Där är vi sån. Shit. Inte det regnar köttbullar. Det är faktiskt... Den där late night hacker. Undrar vart han. Han är över dig. Han står och stirrar över dig. Så att han fegar där uppe alltså. Jajamän. Det gör han faktiskt. Ja, det gör han faktiskt. Det var lite roligt. Kanske du undrar vad jag gör. Ja, det är nej. Nej, det undrar jag. Jag undrar faktiskt också vad jag gör just nu. Jag har inga bock att blygga med. Bock att blygga med. Det är någon två block ifrån mig. Aj, där tar jag skada. Vart är han? Jag ser han inte. Fan. Varför tog jag skada? Det vet inte jag. Jag är 7 block bort. Okej. Okay. Oh! I'm the king of the world, Whippet. Vad säger du? I'm the king of the world. Nej, det är du inte. Jo. No, you're not. Vart är du? Säger jag inte. Vi ser, nu börjar han närma sig här. 11 block bort. Det är han, ja. Ja, det är han. Sen är ju frågan, vart du här? Och smyger. Säger inte jag. Det gör du inte. Jävlar. Där ser jag Whippet! Det gör du, ja. Jaha, det gör jag faktiskt. Fan, står ni uppe på kullen båda två där? Nej, den ena är under mig. Och du är under mig. Så att ni är nog på ungefär samma nivå. Nej. Nähä. Det är vi definitivt inte. För här nere är det ingen annan än jag. Nej, jag vet inte riktigt vart han är. Det står att han är 11 block under mig. Det står det, ja. Ja. Och dig ser jag ju liksom. Så att, 11 block under det, då är han kanske på... Distance 11,6 står det. Och height 11,5. Är du säker på att han lever då? Ja, det är jag visst. Det är det, ja. Ingen roligt. Here I come. You can't hide. I'm gonna find you. I'm gonna fight you. Han är ju under dig, Figgen! Ja, det kanske han är. Ha? Det skiter jag fullständigt i. Faktiskt. Om han är. Ja, det är han. Han är under dig.
Jajamän, det är han. Hej. Hej, hej. Hej, hej. Fan, jag når dig inte härifrån. Det är för kort. Ditt trött. Leave my island. Tratterian. Leave my island. Don't you, don't you forget about me. Vad hände? Jag ramlade ner. Okej. Det tycker jag du gör rätt i. Nu är inte mycket kvar av ön. Men varför står du där på suktar för? Därför att det är strategiskt. Hela. Jag antar att blocket jag står på är det som ramlar sist. Förmodligen, och den som står under dig. Ja, men han dör lite tidigare, tror jag. I och med att jag är allra längst upp och det går nerifrån upp, så att säga, i fallet. Det är inte så jädra mycket kvar av den här ön. Nej, jag vet, det är skitlite. Fick inte bara kampar! Ja, men jag vill ju fan vinna den här. Ja, men du får vinna på ett coolt sätt, inte på kampsätt. Det säger du. Head up! Nej! Jo. Nej! Nej! Fan dig! Ja, så går det. Jag hade ju vunnit annars. Ja. Åh, vad jag hade jag bara inte lyssnat på dig. Ska inte lyssna på mig. Åh! Du står skitdåligt till. Ta dig uppåt istället. Jävlar. Åh! Ta dig uppåt, Whippet. Jag kan inte ta mig uppåt. Nej, det är tydligt. Du är körd. Nej! Wow, du vann! Vad hände? Han ramlade ner eller något. Han sprängde sig själv eller något. Jag tyckte han slängde en throwing grenade nämligen. Ja, lämna gärna en kommentar. Oh, tryck gärna tummen upp. Det här var ju ändå lite roligt, tycker jag. Ja, det var det. Men, vad heter det? Åh, gud, åh, gud, åh, gud. Jag skulle kampat lite till. Ja, det skulle du gjort. Jag gillar inte att kampa i spel. Jag tycker det är så jävla tråkigt. Jo, men det handlar ju om att vinna. Inte det handlar om att... Jag vet fan vad det handlar om. Gott folk, glöm nu inte att lämna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kommentera, så ses vi imorgon i ett nytt avsnitt. Ha det gott! Hej då! Hej, hej! Den fick bästa kaka ever. Den ska bli större, mer rullerad. Det här kommer bli en underbar kaka, Whippet. Nej, det blir jättebra. Det blir det. Nej, nu... Kakan smaka. Kakan ska smakas av alla som är här. Ja, då är det alltså. Ska vi se. Du.